eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Nej, det är snö och det är slutet på mars. Fantastiskt. Men i alla fall, idag är det en stor dag för mig. Och varför, det får ni se nu. Jag har tagit körkort. Äntligen, inte en dag för sent. 26 år gammal. Och idag är det första gången jag är ute själv med bilen. Och det känns helt otroligt. Vilken frihet. Vad ska jag köra nu någonstans då? Jag kommer köra runt, men jag ska till Orientlivs i Gamlestan i alla fall. Se om jag kan hitta en gött. Så vi åker dit nu. Yes, så här. Nu är vi framme vid Orientlivs. Ska vi se vad det finns för roligt här inne. Har de inga mindre vagnar? Ja, var börjar man någonstans då? Så mycket konstiga grejer här, va? Det är därför det är så roligt att gå här. Wow, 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 uff, wow, wow. Skit, kolla den här hyllan. Fler varianter än ICA ju. De här alltså. De här är riktigt goda. Tänk Twix som pålägg. Oj, oj, oj.
Det är sjukt att de har sånt här utbud här. Jag tror inte ens de har de här grejerna på ICA. Kolla den här. Jordnötssmör med chili. Den var udda. Största Nutellan jag har sett. 3 kilo. Vad är det här för gott? Marshmallow. De här ser riktigt göttiga ut. Vad är det här för något? Följt med puddingen. Kolla, kolla. Jag har fullt mobilen i grejer. De här är så goda, va? Pop-tarts. Tänka sig att de har såna här göttiga grejer på ett livs. Så mycket inlagda grejer, va? Hylla efter hylla efter hylla. Ingen aning om vad det är för något. Starkt och gött. Och billiga är de också. 15 kronor styck bara. Kolla här. Största tortillasbröden jag har sett. Här är min hand. Jävlar vad sjuka. De ska man ha nästa gång man dunkar tacos. Det här libabröd har jag aldrig sett innan. Den måste vi testa. Bra pris. Oj, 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 oj. Riktigt bra pris för ägg. Lite billigare än McDonald's och Burger King om vi säger så. Vad är det här för Fanta? Aldrig sett innan. Fitnessprodukterna finns även på Orient Livs. Det trodde man inte. Wow, kolla här. Baklava i mängder. Wow. Där då. Jag handlade inte så mycket, men ni såg att de hade rätt goda grejer. Så någon dag kommer jag handla de här lite annorlunda sötsakerna och sånt där. Särskilt baklavan. Den kommer vi köra en matvraket vräker på någon dag. Men nu åker vi härifrån. Vi åker hem. Och som jag sa innan, det känns helt sjukt att köra bilen själv. Sitta ensam. Ja, det är en sjuk känsla. Frihet. Ses snart. Så, innan vi ber oss hemåt så måste jag knäcka ett stycke sånt här fitness-trams. Klockan är 4:30 och jag har inte ätit sedan igår. Så jag behöver en liten aptitretare här nu. Stark mat. Och jag maxar feffaroni och jalapeno.
Just det, jag kom på att jag har ett paket att hämta ut. Ja, mer bilkörning. Tar vi bilen till Hemköp och hämtar ut paketet. Det ska vara lite proteintillskott och sånt. Ni vet ju att jag dricker vassleproteinshakar. Så vi åker och hämtar ut det här paketet också. Hej, jag har ett paket hämtat ut. Filmar du eller? Inte, du är inte med i bild. Jag filmar bara. Säker? Jag är med, du är inte med. Jag är noggrann med sånt. Ja, okej. Så där ja, lite protein till mig och pappa. Protons. Vi öppnar det här paketet nu, så får ni se vad det är jag har köpt. Kreatin. Den här lär ju vara riktigt god. Toffee-pekan. Uff! Ja, det var ju massa protein där egentligen. Så till mig och pappa. Så där ja, nu sitter jag här vid datorn. Jag trivs bra framför datorn. Jag tänkte lösa en bild som jag kan lägga upp för att tala om för alla att jag nu har ett körkort. Lite sent. Jag tog ju inte något körkort när jag var 18 utan jag gjorde det nu. Men som alla andra gjorde när de tog sina körkort när de var 18. De la ut någon bild. Eller skrev någon liten kommentar någonstans. Och nu är det min tur. Inte ett dugg för sent. Så, då var bilden färdig. Vill ni se hur den blev? Tada! Den blev rätt tung ändå. Kolla bilen i bakgrunden. Riktig räsebil. Den här bilden åker upp på Instagram. Förresten, det är ju påsk om några dagar. Det har nog varit påsk redan när ni ser det här. Men jag har fixat 3 små påskägg till mina småsyskon. Mina prinsessor. Vill ni se dem? De blev bra de här. Lite gulliga så. Och jag tänkte lämna av de påskäggen redan ikväll för syskonen ska åka bort över helgen. Så det är väl lika bra att avsluta den här vloggen här. Hoppas ni uppskattar den. Och som vanligt, smek till prenumerationsknappen, smäll till gilla-knappen och smattra gärna dit en kommentar. Det uppskattas. Tjululuuu!